Välkommen tillbaka! Vi fortsätter resan i jQuerys värld med att traversera HTML. Som vi kommer ihåg så använder vi jQuery för att hantera domen. Vi har ett stort träd och i det här trädet ser vi till att leta efter saker och göra någonting med dessa saker. Att gå runt i domen hanterar vi genom att traversera i domen. Vi kan använda en sektor för att välja ut en viss plats i domen och sedan så kan vi då förflytta oss i domen. Om vi tänker oss att vi skriver ut domen på ett papper så kan vi då peka på en nod i det här trädet och därefter så kan vi då peka på andra noder i det här trädet med fingret liksom. Det här med att kunna promenera runt i trädet, de kallar vi helt enkelt för att traversera i domen. Jag tänkte vi skulle ta och titta på lite uttryck som vi får i jQuery för att kunna traversera runt i domen. Första blir punkt NEXT. Next är helt enkelt nästa syskon. Om vi tänker oss i trädet så har vi en massa saker i trädet. Om vi tänker oss att vi har en UL-lista och så har UL-listan massvis med LI-punkter så kan vi använda NEXT för att hoppa till nästa sak i den här listan. Vi kan hoppa till nästa syskon i det här trädet. Vi kan använda PREV för att hoppa till föregående syskon. Vi kan skriva SIBLINGS för att få en lista på alla syskon i det här trädet. Vi kan skriva .Children för att få en, tillbaka en lista över alla barn till en viss nod som vi besöker. Om vi exempelvis väljer ut en, en UL-tagg så kan vi då säga .Children för att få en lista över alla barn till den här. Vi kan också säga .Parent för att välja ut föräldern till en viss nod. Om vi som i första exemplet hade ett HTML-dokument med head och body. Under bodydelen så hade vi H1, P och P. Om vi har valt ut H1-taggen så kan vi säga .Parent och på det sättet helt enkelt ta oss uppåt i trädet till föräldern som då blir body-taggen för det här. Vi kan traversera runt i det här trädet med hjälp av Nextprev, Siblings, Children och Parent. Vi kan även använda selektorer eller selektioner. Vi kan använda selektioner i våra selektorer. Det finns if-satser och allt annat som finns i JavaScript finns även i jQuery. Men jQuery implementerar även en del egna saker. Om vi exempelvis använder en selektor för att välja ut table td. För alla TD-element som finns här så gör vi en EACH-loop och vad gör vi då i EACH-loopen om inte att vi kollar If, nu pratar vi alltså Javascript, ordet If är ett Javascript-ord. Om den här prylen som vi tittar på, alltså this, är och nu använder vi en selektor, colon first child, Alltså i den här tabellen så finns det TD och om det här är den första td som vi ser. Då använder vi .is för att välja ut first child helt enkelt. Då säger vi att vi på den här viss grejen alltså på den här TD-rutan som vi har valt ut. Där lägger vi till klassen first call. Så det koden här gör är att den kollar upp en tabell hittar alla td i tabellen och för varje td i tabellen så kollar den är det här den första tdn som vi har och i sådana fall så lägger den till klassen ”First call”. På det här sättet så kan vi helt enkelt markera en stor tabell, alla första kolumner som vi har så vi kan få reda på vilka som är en kolumn helt enkelt i den här. Och detta gör vi med hjälp av att använda uttrycket ”IS”. ”IS colon first child” Berättar alltså om det här är first child. På samma sätt så skulle vi kanske kunna vilja ha en markering på sista kolumnen. Då skulle vi sagt is colon last child. För att få reda på den sista av alla dessa TD. Om vi har använt en selektor för att välja ut någonting. Så kan vi inom det vi har selektat använda FIND för att hitta någonting ytterligare bland det vi har hittat. Vi använder FIND för att hitta saker bland de sakerna som vi har selektat. I det första exemplet här så skriver vi dollarparentes P. Den kommer alltså att hitta alla P-taggar på sidan. Därefter säger vi punkt .FIND och det vi ger till Find är även det en selektor. Vi hittar klassen header. Det vill säga alla p-taggar som har klassen header på sig gör vi någonting med och det vi gör är show. Kort och gott. Vi hittar alla p-taggar som har klassen header på sig. Och så kör vi en show på det där. Det där är ett sätt att skriva det på. Exakt samma sak är att skriva som i det undre exemplet här. Vi använder selektorn för att välja ut header, komma, p. Det vill säga vi använder en selektor som väljer ut dels alla headertaggar och dels alla p-taggar. Alla som innehåller båda två så att säga. Och därefter så säger vi punkt show på de här. Det är samma sak fast det är klart lättare att läsa den övre om du frågar mig. Vi chainar ihop saker och ting i det övre fallet här. Vi chainar ihop .fine med .show på ett mycket lättläsare sätt. När vi ändå är inne på chaining så tänkte jag att vi skulle kunna ta och titta på ett betydligt mer avancerat fall av chaining. På den första raden här så använder vi ett uttryck för att selekta saker och ting. Vi väljer ut alla li-element som har en span tag i sig och därefter ett li slut. Vi väljer ut alla li-element här. I de jag hittat så kör vi punkt .find för att hitta span elementet. Därefter kör vi HTML. Vi lägger till någonting. Vi lägger till texten about us i det här HTML-elementet. Därefter chainar vi ihop det med add self. Det vill säga vi lägger till oss själva. Och vi, oss själva i det här fallet är ju vår spantagg med en li tag på. Efter vi gjort det där så kör vi ytterligare en add class och lägger till klassen Menu till den här span li taggen som vi har. Därefter chainar vi ihop det med END som då avslutar spantaggen. Och sen så säger vi punkt END igen som då avslutar li-taggen. Det är helt enkelt så lägger vi till texten slash .li Efter den där. Och slutligen på sista raden så appendar vi det vi har skapat i det här fallet till en UL-lista som vi kallar för main menu. Main Menu är ju klassen som vi har gett på den här UL-listan. Så det som vi gör här är att vi använder en väldigt invecklad form av Chaining. För att chaina ut massa saker med varandra. Vi har Find, HTML, Add Self, Add Class, End, End och append to. Så vi använder Chaining i sitt absolut ytterläge i det här fallet för att välja ut saker och ting, göra saker och sen lägga till det som vi har skapat oss. Ett eh, lite enklare fall. Eh, jag gör på det här sättet att jag har en div-ruta och sen så kan jag använda Slice för att välja ut av alla div-rutor vi har. Så gör vi en Slice av div-rutorna 2 till och med fem. Låt oss säga att jag har 37 divrutor på min sida och det jag gör är att jag tar en slice av alla dessa divrutorna. Från slice 2 till slice 5. Alltså 2, 3, 4 och 5. De här väljer jag ut så att säga. Sen använder jag punkt not för att kolla att en viss selektor inte finns i de här slicerna. I det här fallet så är det då att det inte ska finnas någon klass som heter green på den här selektorn. Och därefter så lägger jag till klassen middle med hjälp av add class. Så jag hittar alla div-rutor, väljer ut en slice av div-rutorna. Om inte klassen green finns så lägger jag på klassen middle på de här rutorna. Så det där är också ett exempel på chaining. Jag chainar ihop Slice, Not och add class på de här. Och jag utför dem i den ordningen som de står. Först jag gör jag en Slice, sen gör jag en Not och slutligen gör jag en add class på det som jag har hittat. Nu kör vi ett demo på det där. Jag tar och gör en shoppinglista tänkte jag, en punktlista. Och sen ska jag använda Slice för att färglägga en del delar av den här listan. Det kan bli kul. Så det tar vi och kör på nu. Exempel nummer sex I det här fallet så återvänder vi till vår tabell innehållande olika produkter och olika priser. Det jag vill göra nu är att använda Slice-operatorn eller Slice-funktionen för att slisa ut en del av den här listan och göra någonting med den. Vi har i vanlig ordning en tabell med rader och celler och det är dessa celler som jag vill göra något med i det här fallet. Det ska jag göra med jQuery. Så i vanlig ordning väntar vi på att dokument ska bli ready. När dokumentet är ready är det en viss funktion som jag vill köra. Och i det här fallet så vill jag då använda min selektor. Och Det jag vill välja ut är alla tabellceller. Det använder jag TD för att göra. Vad vill jag då göra med alla dessa tabellceller? Ja, jag vill inte använda alla tabellceller. Jag vill ha en slice av tabellcellerna. Slicen är mellan 7 och 13, alltså cell nummer 7, 8, 9, 10, 11, 12 och 13 är det som jag vill hantera. Vad, jag vill, vad vill jag då göra med dessa celler? Jo, med just de här cellerna så vill jag lägga till en CSS-klass. Och den CSS-klassen kallar jag för ”Blue Upper”. På det där sättet. Jag har en stilmallsfil här där vi kan se lite stil som jag har gjort för att få den här sidan att snurra. Och bland annat så har jag lite CSS-klasser här åt slutet. Jag har bland annat en klass som heter just BLUE UPPER som ser till att sätta saker och ting i UPPERCASE och med en ljusblå färg. Sen så har jag även en klass som heter FET och lite annat smått och gott. Men vi hoppar tillbaka till det här. Så ser vi det att jag väljer ut först och främst alla tabellceller. Sen gör jag en slice, det vill säga jag slicer ut nummer 7 till nummer 13. Och på dessa tar jag och lägger till en klass som heter Blue Upper. Hela tiden så använder vi som ni ser här punkt, .nånting. punkt, någonting. Vi chainar ihop det här. Sparar och hoppar tillbaka till webbläsaren och en reload senare. Så ser vi det att jag har sliceat ut delar av den här tabellen. Och på de delarna som jag har sliceat ut så har jag lagt på klassen uppercase. Så vi ser att det är stora bokstäver. Och jag har lagt på klassen blue som gör att bakgrunden på de här blir blue. Så på det sättet så kan vi då använda slice-funktionen för att slicea ut delar av ett resultat också.